I fyra år har Sverige begärt att få förhöra Julian Assange. Och nu kan det äntligen vara på gång efter att Ecuadors justitieminister svarat positivt på den svenska regeringens begäran. Och snart kan en svensk åklagare få möta Assange i London. Julian Assange är misstänkt för våldtäkt i Sverige 2010 och har nu sökt i häktad i sin frånvaro i sex år. Han fick politisk asyl i Ecuador och har sedan dess uppehållit sig på landets ambassad i London. Ecuadors utrikesministerium meddelar att ett datum kommer att fastställas under de kommande veckorna. Och Hittills har Julian Assange nekat till alla anklagelser.